Hörru du, nu höll jag på, nu fick jag fram ett annat manus här. Sist vi såg så sa du att du ville gå på swingersklubb med mig. Det är jätteroligt. Vet du vad, jag trodde också det hade varit en jävla upplevelse. Ja. Du är ju född med en sjukdom som gör att du ser lite sämre, har jag förstått. Ja, alltså den, man kan säga att den har lite olika effekter. Okay. En är att man ser dåligt. Ja. En annan är att jag är så blond som jag är. Ja. Det visuella, eller vad man ska säga. Just det. Och sen en till grej på ögonen, jag vet inte om du har noterat det, somliga noterar det ibland, att mina ögon vibrerar lite. Ja jävlar, det där var det sjukaste jag sett. Mm. Det där är ju värsta ragggrejen, tänker jag. Ja, det vet jag inte i för sig. Kan du visa om du tittar lite närmare och så får igång den där vibrationen igen? Om du hade fått min syn så tror jag du hade tyckt att det var jävligt liksom handikappande. Vilket skulle vara det närmaste hjälpmedlet då som man skulle tänka sig? Är det glasögon eller? Ja, det är det. Helt klart. Ja, men inte alltså, käpp liksom. Nej, alltså så här, vi snackar liksom inte blind. Vi kikar inte där. Men så här, det är till exempel, det är precis att jag inte får ta körkort. Ja, okej, jag precis fattar. Där vid den gränsen är det. Ja, men du ser att jag har en grön tröja på mig då? Helvete. Ja, att den är alltså, grön. Ja, ser ja, du att den är grön? Ja, nej, den är inte grön. Nej. Det var jätteroligt. Ja, jag ser att den är grön, jag ser det. Jag har inte kollat på sådär jäkla många säsonger av Paradise Hotel. Nej. Men de gånger jag har sett det så tycker jag det är den roligaste delen. Just det. Men det är kanske lite mer för att jag är lite av en, alltså jag är lite av en besserwisser. Det är ett ganska oskärmigt drag. Ja, just det. Så jag tycker det är ganska kul att se när de visar sina till exempel usla geografikunskaper och sånt där. Just det. Så sitter jag ganska roligt åt det. Men hur uttalar du ananas på engelska då? Säger du örn ananas eller? Fan, tror du jag går på det jäveln? Nej men jag säger ananas. Nej, jag skojar! Jag blev faktiskt tillfrågad om mig i Paradise Hotel. Är det sant? Ja, och då... Vad tackar du nej för? Ja, behöver jag förklara det? Jag tror mer, jag är rätt allmänbildad. Mer allmänbildad än liksom smart. Och det där är väldigt roligt, för det där kan ju gå hand i hand. Att man kan tänka att någon som är allmänbildad direkt är intelligent. Ja, nej. Det är ju en intressegrej. Precis. Liksom. Så jag är nog mer allmänbildad än smart i så fall. Ja, just det. Men är det någon skillnad på smart och intelligent? Det tror jag är ungefär samma sak. Det är ungefär samma sak. Det bör man nog veta om man hävdar sig att vara allmänbildad. Och om du tänker på mig, vad tänker du då på av de här tre alternativen vi har jobbat med nu? Jag orkar inte. Varför gjorde bajskorven en polisanmälan? Jag kände mig så utpressad. Och jag tänkte så här, den här har han fan inte hört. Helvete, vad tråkigt det här blev. Åh, vad tråkigt. Jag började med mitt starkaste kort. Men vet du vad? Nej. Den är bra. Den är jättebra. Ja, det är kul. Fan, vem var jag att tro att du inte hade hört den? Så sjukt. Hur har du kommit över de här? Den här hittade faktiskt min tjej igår. Okay. Och jag skrattade så jag på smäll av. Ja, det är den är så jävla bra. Den här har ni inte hört. Okej. Okay. Vilken är ortens mest oskyldiga maträtt? Oskyldiga maträtt? Ja. Oskyldigaste maträtt. Nej, nej, kör. Fan. Hamburgade. Nej, fy fan alltså. Hamburgade. Jävlar. Ah, det. Den hade jag hört. Du ser. Wow. Makalös. En trycker jag in i alla fall. Kul. Också. Hamburgade. Ganska kul. Vet du vad skurts över sexuella syster heter? Skurt. Grodans skurt. Ja. Översexuella. Syster. Squirt. Squirta. Ja. Squirta. Squirt. Alltså. Ja. Vad sa jag inte? Smart att jag var av det. Intelligent. Just det. Varför blir det värmländska kafébiträdet så kåt av att servera Earl Grey? Hon blir wetty. Det är inne te. Den är bra. Den är så jävla bra. Ja, det är bra. Här runt hörnet ligger en gata som heter Kobragränd. Ingen aning. Jag är rätt ny här. Jaha, okej. Okay. Ja. För jag har nämligen hört att du har en bra kobra. Varför trodde jag på det när du sa att... När du sa kobra? Det ligger en gata här som heter Kobragränd. Niklas.
Det gör det inte. Det gör det. Kolla på Google Maps. Det gör det. Det gör det på riktigt. Kobragräd. Ja. Ja. Nej men jag är... den duger. Mm. Du skäms inte i duschen? Nej, det gör jag inte. Nej. Varken, alltså jag skäms inte åt något av hållen så att säga. Nej, just det, just det. Men jag tycker att jag läser in som att det lever nog en liten god kobra där nere. En liten god kobra. Hur lång är en snabbis? Alltså det, jag tycker det är svårt att... under vissa aktiviteter har jag väldigt svårt att uppfatta tid. Mm. Ja men alltså, max en kvart. Det är ju långt över genomsnittsligget. Ja, ja. 10 minuter då. Nej, det är, ja, det är också långt. Jag tror, det här borde jag veta, men jag tror att det ligger på runt en 5 minuter, det genomsnittliga samlaget. Men vad börjar du då mäta vid så att säga penetration? Nej, då börjar vi när jag ringer hem och säger, jag är på väg hem. Är en snabbis att föredra för Niklas? Petter Niklas kanske vi ska säga. Saken ska fan ligga i ordning. Den saken ska ligga där. Mm. Och den ska ligga rakt. Den ska ligga i alltså liksom parallellt med bordets linje. Wow. Och de där grejerna ska inte ligga där. De ska ligga i korgen där borta. Alltså så liksom. Wow, wow. Är du pedantisk i sängen också? Nej, hur fan är man det? Nej, men jag tänkte att du ska ligga där. Och du ska vara vinkel så här. Och jag ska komma in här. 45 grader syd. Vilken kroppsdel är du mest nöjd över? Har vi inte redan snackat om kobra? Jo, vi har snackat om kobra. Vad jävlar! Och för mig var det så, jag har gjort! Jävlar så! Jag kan stå och fixa mitt hår i liksom en kvart. Men jag kan ändå inte säga så här, vilken kroppsdel är du mest nöjd med eller minst nöjd med? Men håret där, mycket fix med det. Det ser ju inte så jävla fixat ut tycker jag. Nej, tack. Jag menar inte att det var fult. Jag skojar! Fan, du snackar hår, det ser för jävligt ut. Vad jobbigt nu. Nej, jag börjar gräva för att jag känner att det här blir svårt. Nej, alltså. Men det var bara ett. Jag menar så här, det ser lättfixat ut. Hur svårt kan det vara, tänker jag? Ja, okej. Okay. Ja, och så säger du att det ligger värsta tiden bakom. Nej, det gör det inte. Det var bara ett exempel så att det kan bli så ibland om man har en bad hair day. Kanske. Just det. Men jag tycker att det där ser väldigt bra ut. Jag är väldigt fascinerad av ditt hår. Tack. Ja. Jag har fått förfrågan om jag vill så här, när man har klippt sig, om man kan få göra peruker av det. Ja, av ditt hår. Ja. Samla ihop det och liksom göra. Men vad svarar du på det då? Ja, men någon gång så jag säger bara, men hur skulle det gå till? Men då hade jag då behövt... Du bara, nej, det här kan jag tänka mig att skänka till lite könshår. Kan vi släppa ditt hår nu? Ja, nu släpper vi det jävla håret. Ja, jag har några korta frågor kvar. Om håret. No. När du var singel då får vi ändå säga, säga nu då. Mm. Raggade du eller blev du helst uppraggad? Helt klart det sistnämnda. Jag har aldrig varit speciellt offensiv alltså. Nej. Jag har alltid prioriterat kompisgänget före raggningen liksom, om du fattar. Wow. Så om man är ute ett kompisgäng, vilket ju sker ganska ofta, så händer det ju att någon liksom försvinner under kvällens gång för att han har hittat någon. Inte bara någon, ganska många om man är singlar, precis. Brukar det vara. Exakt. Ja. Men om man så här, säger att man går ut 6 stycken och under kvällens lopp försvinner 3, då har jag alltid varit en av de 3 som sitter kvar. Nu tror du skulle säga, hur många är kvar då, Martin? Ja. Alltså även när jag var singel så kunde jag tycka det var superhärligt och liksom så här, kom hem från jobbet en fredag och så förhoppningsvis så gjorde inte ens kompisar något heller, för jag har extrem fear of missing out. Så drömmen var att ingen gjorde någonting och då kunde man bli lite småberusad hemma själv. Jag tycker det är så jävla kanon. Men jag trodde ju att det var varningsklockan när man började dricka sig lite full själv hemma. Ja, man blir full kanske. Ja. Eller? Men det blir inte du på 8 enheter. Man blir lite god. Man mår bra tycker jag. Han har problem. Han har inte insett det själv bara. Jag? Problem?
tårar. Det är så jag växte upp. Det är inte dåligt. Tusen kilon. Det är inte dåligt. Handen. Murar. Jag vet inte vad du gör. Någonting som du gör. Gör mig. Ska jag fortsätta? Nej, det är bra. Räcker? Ja, det räcker. Vi ska ju också göra den här. Den får vi liksom bara göra. Oh, just lukt under armen, den får du liksom bara ha upp på något sätt. Försöker jag liksom så här. Det är väldigt konstigt här. Ja. Det luktar skinn. Vill jag ska dra loss ett smakprov åt dig? Hur menar du? Ja, du menar så? Jag kan gnugga lite så får du lukt. Nej, jag nöjer mig sådär. Så ekibåket ska vi inte vara. Du, armbåge. Ja, vi kan göra den här nere. Ska vi inte göra den lite personlig? Ja, det tycker jag. Så, det tycker jag. Tack. Tack för idag. Ja, tack för.